Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Äntligen. Som ni ser så kanske det är en annan bakgrund bakom mig. Men det är för att jag har flyttat in i en ny lägenhet igen för andra gången. Men det här är faktiskt en studentlägenhet så den är mycket billigare än den jag hade sist. Jag tänkte att det finns inte så mycket att göra på Star Stable. Jag har Farah kvar att göra och jag måste hitta han den här token. Men jag har haft jätteproblem med token för att det finns en token man ska hämta i Marios det här rummet. Vad det nu är uppe vid de här liftarna som går. Men alltså det där rummet är helt tomt för mig. Men jag märkte också att det är många frågor som ni har ställt mig för flera år sedan. Som jag sa så här, ja men ställ frågor till mig så kommer jag svara på dem i nästa video. Men det hände riktigt aldrig. Nu ska jag försöka svara på de här 2 år gamla kommentarerna. Alltså vad stökigt det är i mitt stall igen. Det är just det, jag måste ju... Det här kan jag inte sitta på. Oj, nu måste vi ju byta häst. Om vi ska typ levela eller någonting. Vilken häst ska vi ens ta? Han kan vi ta. Fin hästis. Vad han nu heter. Little Shy. Jag vet inte varför alla heter någonting med Shy i mitt stall. Det här passar kanske. Det där blir superbra. De här måste vi lägga av. Jag blev äntligen klar med all arkeologi som finns. Eller som man måste göra. Som är typ så här obligatoriskt. Jag lägger in dem här typ. Det blir jättefint. Oj vad många telefoner jag har nu. 450 kan jag få för dem. Oh, då kanske jag har råd med... Det kommer ju nya kläder häromdagen. Oh, alltså det är så fina kläder men de är så dyra. Alltså vitt passar ju till och med på honom. Oh, hur kommer rosa se ut? Här måste jag testa. Alltså wow, titta! Och så tar vi typ de här. Rosa, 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 rosa. Det ser lite ut som att man är typ på väg in i krig med de här tröjorna. Men ja, vänta, fanns det ingen sadel? Jo, här! Kolla! Vet du, varför har jag ingen häst här? What? Eurovisisk startponny? Nej! Vänta, va? Har det buggat? Det där är inte hästen som står här i. Hur kan min eurovisiska startponny vara här ute men inte vara i något stall? Om jag gör så här nu, kommer han försvinna? Han är ett spöke! Hallå? Borde döpa om han från Frostbeam till... Eller nu heter han punkt, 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 men det är typ så här Ghost... Ghost Orb. Jag vet inte. Okej, vad skulle jag göra? Just det, jag har redan glömt bort. Nu ser det lite mer fint ut här. Okej, så jag har en fråga som är... Hej, kan du prova spela spelet Movie Star Planet? Jag har spelat den några gånger på min kanal. När jag var typ mindre. Det kanske var för 3-4 år sedan. Dock så är den här kommentaren från 2 år sedan. Men alltså jo. Jag tror spelet fortfarande finns kvar. Så jag skulle kunna spela det en gång till för nostalgins skull. Jag för mig att jag gjorde någon så här video där jag gick tillbaka och bara men hallå. Oj, nu. Åh nej, jag hatar när man får så här kor och får. För då måste man så här vara jättesäker på vart man går och... Åh nej, du ska inte upp hit. Då kommer jag fastna. Och så börjar du snurra och så går du åt andra hållet helt plötsligt. Ja men om det är någonting ni skulle vilja se igen så kan jag testa på Movie Star Planet. Vad går du i för skola? Vilken klass? Jag tog ju studenten för... Gud, hur gammal är jag? Jag är 21 nu, fyller 22. Jag tog studenten 2018 tror jag. Och sen efter studenten så tog jag ett sånt här år ifrån skolan.
Men när jag studerade på gymnasiet så studerade jag ett teknikprogram. Men nu har jag börjat på universitetet, Örebro universitet, där jag studerar ett filmprogram. Där man kan bli regissör, filmredigerare, manusförfattare, ljudtekniker, ljuddesigner. Man kan bli lite vad som helst. Det beror på vad man gillar. Och jag gillar allting med det där, så jag vet inte vad jag ska göra i framtiden. Det kommer vara svårt att välja. Jag hatar när man har för många hobbies som man inte riktigt vet vad man ska göra. Jag vill ju studera speldesigner. Men för någon anledning blev det film istället. Vad spelar du in med? Jag spelar in med lite olika program faktiskt. Ibland beror det på hur lat jag är och hur många program, olika filer jag orkar spela in med. Men vanligtvis brukar det vara att jag spelar in ljud med ett program som heter Audacity. Och sen spelar jag in själva spelet med ett inbyggt program i mitt grafikkort i datorn. Som heter Nvidia GeForce Shadowplay, tror jag att det heter. Någonting sånt. Vilket har funkat riktigt bra. Och kameran spelar jag in med min kameras egna mjukvara. Men sen finns det ett program jag börjat använda på senaste för att jag är lat. Så jag brukar spela in med ett program som heter Streamlabs, OBS. Som egentligen är till för livestreaming. Men det funkar lika bra till att spela in med typ så här kameran, där man spelar, alltså sådana grejer. Jag älskar att du säger bil till din häst, men jag hoppas att du tycker ridning är en sport. Ja, gud ja. Min stora syster rider och hon har hållit på och ridit sedan hon var barn. Och nu är hon, gud, jag tror hon är 25 just nu. Och jag har alltid liksom följt med henne till stallet, jag älskar hästar. Dock så rider jag inte själv eller något sånt. Och min syster, jag skulle aldrig klara det hon gör. Alltså hon är så stark. Och jag förstår inte hur hon liksom orkar med. För att det är så himla fysiskt att hålla på med ridning. Alltså ridning är nog typ den svåraste sporten skulle jag säga. Det kräver så mycket så här mental styrka, fysisk styrka. Alltså wow, jag avgudar folk som håller på med ridning. Jag hittade inte den sista djuret. Jag vet inte vart de kommer vara. De brukar vara typ här eller där borta som vi precis var. Här borta tror jag inte att de kommer vara. Jag har aldrig stött på någon som är här borta. Ja, vi får nog typ skita i den sista och dra till nästa ställe. Jag brukar skippa den här paddocken för jag vet inte, den är jobbig. Vilken server är du på? Den här frågan har jag fått många gånger. Men jag är på servern Airstar. Jag tror jag har varit på den hela mitt Star Stable-liv. Eller jag tror att i början så kan jag ha varit på typ den här Ice Cream Jungle eller något sånt. Men jag bytte till Airstar så snabbt som möjligt när de hade öppnat upp servern. Trodde det var ett skämt när jag såg en video från dig igen efter alla dessa månader. Saknade dig. Det är många som skriver så här också. Att de blir bara, what? Har Elin lagt upp en video? Nej, det här måste ha varit första aprilskämt typ. Alltså det är lite tråkigt att jag inte har varit så aktiv och så. Jag ber verkligen om ursäkt att jag bara försvann utan att säga någonting. Jag har ju som sagt inte mått så himla bra. Jag har haft en jobbig period, jag har haft skola, jag har haft jobb och jag har varit ganska mentalt instabil. Jag bara försvann från YouTube för att jag helt enkelt inte orkade med. Alltså det tar ju väldigt mycket energi att sätta igång kameran, man kanske måste klä upp sig lite så man inte ser ut som att man precis har vaknat. Och sen tar det tid och liksom redigera videoserna. Det som nog tar mest tid tar väl kanske typ så här 4 gånger dubbelt så tid än vad videon egentligen blir. Liksom. Kan ta typ så här 3-4 timmar om jag slarvar lite, kanske inte är så noggrann med hur jag redigerar och sånt. Hej Sven, en konstig fråga, men vart har du fått ditt Minecraft-skin ifrån? Oj. Det var länge sedan jag spelade in Minecraft. Jag minns att det var det första spelet jag började med. Det här var en Minecraft-kanal förut. Jag tror jag fortfarande har ett jättegammalt skin kvar. Från när en annan YouTuber jag spelade som heter Wolfication. Och vi hade väldigt liknande skins. Så att det är väl där den ifrån.
Har du slutat med YouTube? För din senaste video var för typ 1 år sedan. Kommentaren är från 1 år sedan också. Alltså, jag vet ju inte vad man ska svara på det faktiskt. Som sagt, ja, det är som jag svarade förut, att jag försvann på grund av skäl, att jag inte orkade mer. Men jag har alltid haft den här liksom känslan att jag ska komma tillbaka någon gång när jag får tillbaka energin, vilket jag tror jag har fått nu. Men jag tror det kommer hålla på ett tag till nu framöver. Om jag lyckas finna typ en så här, vad ska man säga, en våg mellan det verkliga livet och att orka med, ja, med det här livet och ja, men ni förstår nog. När kommer nästa SSO-video? Den kommer nu faktiskt. Wow, kommentaren från 1 år sedan. Ja, kanske skulle ha svarat om 1 år på den kommentaren. Vissa har en video per dag, andra en video per vecka. Sen har du Elin. Jag älskar den här kommentaren. Det är ju lite kul att skämta om min inaktivitet faktiskt. Men jag ber så mycket om ursäkt. Det där mottot borde jag ha någonstans nedskrivet. Jag får printa ut den där kommentaren och ha den på en tavla här hemma någonstans. Snälla bli mer aktiv. Kan du göra en video när du visar alla dina hästar? PS, love you, Helene. Ja, tack så mycket Helene. Jag ska försöka bli mer aktiv. Och ja, jag skulle kunna visa alla mina hästar som jag har. Jag kan göra det nu faktiskt. Så att jag inte glömmer bort. Många vet att jag har en tendens av att glömma bort allt som jag säger i en video framåt slutet av videon. Och så blir det aldrig av förrän det är 4 videos framöver. Men vad tycker ni om finnhästarna? Alltså jag älskar finnhästarna. De är så här verkligen asgulliga. Jag vet inte vad den här färgen heter. Men jag tyckte den här var gulligast. Eller alla är jättegulliga. Jag vill köpa typ alla. Men det känns jätteonödigt att köpa alla. För att de är ju liksom likadana men ändå olika färger. Det känns mer värt att köpa. Nej, vad gör du nu? Oj. Det här visste jag inte. Okej, nu ska vi se. Ja, just det. Vi har ju en spökhäst här. Nej, nu står han. Okej, vi gör så här. Okej, vi ställer Little Shy här. Det blir jättefint. Okej, så jag har en fin häst. Som är jättegullig. Kan man klappa dem? Jo, det kan man. Vart är hjärtarna? Ska det inte komma hjärtan? Sen har vi ju spökhästen här. Frostbeam, som är min klubbs vad ska man säga? Alltså ponny. Ja, man kan ha det som typ tävlingshäst. Och grejer. Gud, jag vet inte. Nej, vad pinsamt. Här har vi Darkwing. Som, vad är du för något? En Clydesdale. Jag har typ aldrig ridit på honom. Jag minns att jag tyckte han var jättesöt. Men sen var han jätteläskig för att man satt så högt upp. Han är level 13. Okej, så lite har jag använt han i alla fall. Sen har vi Poppy här som är en till ponny. Så har vi Maja som står och sover. Som vanligt. Sen har vi Everstar. Jag vet inte vad du är. Traketner. Jag har så många hästar som inte är fulla väl. Här har vi Glitterstorm. Jag köpte ju han i någon av mina videos. Men han har jag inte. Jo, han är level 7. Oj. Jag måste ha typ levelat dem här i sömnen. Här har vi Lucky Charm som är en tävlingshäst. Som jag brukar tävla med. Väldigt snabb. Vroom, vroom. Och här har vi klubbhästen som är Cloudfall. Som är en Andalusier. Och så har vi Sunshine. Jag älskar urhästarna. Jag tror jag har 3 stycken. Och just det, här har vi Ember Lily som jag hatade på i någon av mina videos. Som också är en Andalusier. Alltså de är så lika men de är olika färger så jag bara Why? Här är Ravencry. Jag tror det här var typ så här. En av mina första hästar jag köpte efter den här starthästen. Så han har varit med ganska länge nu. Varför har du typ ett schabrak på dig? Och här har vi Peach Eye som är när vi har min klubb brukar ha såna här, vad heter det? Sköthästveckor. Och det här är min sköthäst som heter någonting. Jag tror den heter Zelda. Här har vi Aris. Som jag snackade om att jag skulle köpa.
en av mina videos, men jag har aldrig köpt det i videon. Jag köpte han typ efter videon. Jag tyckte att Aries var ganska sött namn. För att liksom det är inte liksom Air Ice som jag uttalar det. Det blir liksom Aries. Typ som han i Maze Runner. Och här har vi Big Eyes. Han såg annorlunda ut när jag började. Jag tror han var svart. Men sen kom jag på att, oj just det, man kan ändra sin starthäst. Så jag ändrade honom. Och nu vet jag inte vem han är. Han ser helt annorlunda ut. Oj, breed, crossbreed, breed. Här har vi Bumblebee. En Ashaltiker. Ashaltekner. Jag kan inte det här med namn. Och här har vi Caramel Lady som är en sån här Gotlands russ. De är jättesöta. Jag älskar de här hårstilarna man kunde ha. Vilken level var du? 10. Oj då, det måste jag levela. Här har vi Chip Chip. Som är min enda islandshäst. Och så har vi Cindershy. En av mina favoriturhästar. Jag har redan runt på han aslänge. Men nu har jag inte rört han på ett tag. Här har vi Coco Pop. Vet inte när jag red honom sist. Eurovisisk varmblod. Här har vi Coralis. Ja, så söt. Kolla. Jag tror det var den här hästen som jag hade menat att köpa när jag köpte den där nordsvensken och fixade de här flätorna. Kolla vad söt. Alltså, wow. Och här har vi Dark Cry. Oj, vad har du på dig? Vad tusan. Jag vet inte vad jag har gjort med dig. Här har vi Dawnfall. Som är en morganhäst. Jag tror jag har typ 3 morganhästar. Dragonborn, en till andalusier. Everleaf, en till andalusier. Jag tror det är den här hästen som kan bli typ till ett träd. Den är så här magisk. Sen har vi Goldfall, som är en sån här hafflinger. De är riktigt söta. Jag funderar på om jag ska köpa en till. Dock så är de väldigt lika varandra. De har typ ganska lika färger, så jag vet inte om det är värt. Sen har vi Hawkeye. Som bara är level 7. What? Men det är väl säkert, han är jättestor. Det här måste ju vara typ så här generations 2 häst. 1. Gud vad gammal han ser ut. Sen har vi Hawkway. Som är så här engelsk fullbord tror jag. Ja. De här är faktiskt ganska fina. Jag tror jag vill köpa en till. Det finns en som är typ grå. Med så här små prickar. Som är väldigt fin. Sen har vi lilla gubben. Min Pippi Långström-häst. Det är de här nyare hästarna. Ja, friserhästarna. Sen har vi Moonkiss, som är en till andalusier, tror jag. Nej, knabbstrupper. Aha. De är ganska söta, faktiskt. Sen har vi Nightfall, som också är en av mina första hästar. Här för mig. Ser väldigt gammal ut. Jag kommer ihåg när alla så här red runt på såna här hästar. Det var tidigare. Och sen har vi Northstar som jag har den här sågfrillan på sig fortfarande. Jag borde nog byta tillbaka, det där blev inte fint alltså. Sen har vi Silvercloud. Älskar den här hästen. Jag minns att jag gjorde det i alla fall. Det är en likadan som den här svarta Ravencry. Tror jag också var en av mina första hästar. Och sen har vi Silvershy. Alltså wow, hon är så fin. Silvershy, kan ju inte kalla henne för typ Silvia. Det skulle vara så fint. Drottning Silvia. Och här har vi Skyfall. Nej, vänta, det här måste ha varit en av mina första hästar. Gud, nu är jag så alltså, förvirrad. Och så har vi Snowfall. Den här jättegamla fjordingen. Och så har vi Snowstorm. Som är också en magisk andalusier. Och så har vi Spiritfall. Som är en Welsh pony, tror jag. Har jag 2 stycken? Jag tror jag köpte den här först. Och så bara, nej, jag vill inte ha den här. Jag vill ha en Poppy, liksom. Och så har vi Stardust. Gud, vad är du för häst? Connemara. Och här har vi en till urhäst. Stormsong. Ja, okej. Jag har 3 urhästar. Jag funderar på om jag ska köpa en till. Han är väldigt svår att typ matcha dock. Man kan ha typ blått på sig. Så har vi Thornhill. Som är en quarterhäst, tror jag. Nej, Appaloosa. What? Och så har vi Waterfall. Som är en till morganhäst. Okej, så jag har 3 morganhästar. Wow. Jag vet inte när jag ska levela dem där. Wildfall, det här är min enda western ja, mustang. Och så har vi Windfall, det här måste vara en quarterhäst. Ja. Yeah. Gud, de är jättelika quarterhästar och Appaloosa. Det här måste ju vara en generation 2 häst. Gud, vilken skillnad det är på de där och sen typ och så de här.
Wow. Men det får nog vara allt för den här videon. Hoppas det var kul och att det inte var allt för tråkigt att lyssna på mig svara på jättegamla kommentarer. Men vi ses. Bye!